Matti undrar så här. Hur påverkas kontorspersonal eller kanske personal överhuvudtaget av så kallade heta stolar? Och det här med het stol eller bord, som jag förstått att det också kan vara, betyder alltså att anställda inte har egna fysiska arbetsplatser i kontorslandskapet, utan man sätter sig nu bara där det råkar vara ledigt. Och Kati undrar, hur påverkar det här systemet de anställda mentalt och fysiskt, och hur påverkas arbetet? Vad kan du säga om det? Det här är ju ett ganska relativt nytt fenomen. Och faktiskt på engelska pratar man om hot desking, så att het bord. Och här är egentligen ett par, tre olika saker som samverkar i det här. Dels är den helt krassa att i och med att arbetet har förändrats, sättet att jobba har förändrats, så betyder det att till exempel i vissa typer av arbetsorganisationer så är, säg något, där jobbar 50 personer. Så en valfri dag är det aldrig 50 personer på plats, utan till exempel 35. Och då kan det vara så där att man kan tänka sig att det är onödigt att betala för utrymme för 50 pers om det egentligen är bara 35 på jobb. Så då har man tänkt att det här kan vi spara lite pengar. Vi minskar antalet sittplatser så att vi kör med lite mindre. Men det betyder ju då att man inte har en egen plats. Och det där, så det är den ena. Den andra är en tankegång om att vi vill platta till organisationer. Att vi ska inte ha så starka hierarkier. Och genom att ha då, framförallt just då, öppna landskapskontor där alla är jämställda. Det är inte så att chefen har, ni vet från amerikanska filmer, så den ska typ i corner office. Det är alltid där i hörnrummet, det stora chefens rum, den viktiga personen. Men om man ploppar ut den där chefen därifrån och sätter honom dit bland alla andra i det där landskapet, så tänker man sig att det blir mer jämställt, det blir mer jämlikt, det blir, kommunikationen blir bättre, det blir lättare att småtalka om saker. Snarare än om folk sitter vid, som vi satt förr i världen ännu in på, långt in på 80-talet, långa korridorer och enskilda rum. De flesta universitet ser ut på det sättet. Så dels har liksom arbetets natur, plattande av organisationer, spara utrymmeskostnader helt krasst, har liksom varit en tendens. Och det där hotdesking betyder alltså faktiskt det att det där, det, ingen har en namngiven plats, utan man väljer sin sittplats när man kommer in på morgonen. Det finns ganska lite forskning om vad som händer när det här pågår. Men det kan man ju, vem som helst kanske kan förstå, att den där förlusten av en egen arbetsplats kan vara ganska stor. Att liksom, det här är mitt bord, min stol, mina tavlor, mina gardiner, mina grönväxter. Det här, så här vill jag ha det. Men det där, jag tror att också i en del organisationer så betyder det egentligen att var jag än jag öppnar min laptop så är jag på jobb. Huruvida jag nu sitter vid det där bordet eller det där bordet spelar inte så hemskt stor roll. Bara jag har, liksom, har min utrustning, att det är den som definierar den arbetsplatsen. Så för sådana så är det här inte så hemskt stor skillnad. Jag faktiskt pågår som bäst ett forskningsprojekt där vi tittar på en organisation som var ganska radikal med det här. De har alltså designat, vilket hör igen ihop med brandingfrågor, varumärken och den teknologi de själva vill sälja. Att de har utrymmen som är designade ungefär som ett café. De har utrymmen som är mer som ett bibliotek. De har utrymmen som är just en stora landskapskontor. Med tanken på att beroende på vad du gör just då så väljer du. Idag vill jag sitta ensam i lugn och ro i biblioteket. Efter lunch vill jag sätta mig tillsammans med resten av mitt team i det där hörnet där det finns mycket glada färger. Och kanske imorgon så vill jag sitta i det där kaféutrymmet och jobba. Och en del trivs väldigt bra med det här, av att då väljer man ju så att säga vem man sitter med på basen av vad det man ska jobba med. Om det är nu vi tre som ska tillsammans göra en ny marknadsföringsstrategi, så kanske det är bra att vi just idag sätter oss tillsammans kring det här bordet. Men imorgon behöver vi inte sitta så. Imorgon vill jag i lugn och ro skriva den här rapporten jag ska göra, och då sätter jag mig någon annanstans. Så det är lite för- och nackdelar, men helt krasst så nu är det ju alltså inbesparing av utrymmeskostnader som starkast driver det här. Okej, så lite krassa och mindre krassa skäl till det här. Det som jag har hört är att i sådana här landskap där ingen har en egen plats så tenderar sjukdomar att sprida sig enklare. Kan det stämma eller? Ingen aning, men man kan ju kanske tänka sig att så kanske är fallet. Och sen kanske det visar sig att den inbesparingen var inte en inbesparing ändå när folk blir sjuka och inte kan komma på jobb. Sen måste man säga överhuvudtaget med landskapskontor, oberoende om det är det här hotdesking eller annars, så är det ju att väldigt många nog säger att de inte tycker om att jobba på det sättet. Att liksom det är svårt att få ljudnivån på ett sånt sätt att man tycker att man kan koncentrera sig på vad man gör. Okay. Så att det där, att om man frågar folk, tycker de om att jobba så här, så tenderar folk att säga att nej, det här är inte så roligt. Okay. Men det där. Vi har en följdfråga, tror jag, i publiken. Varsågod. Ja, hej, tack. Det här var intressant med det här hotdesking.
Jag tänkte fråga, eftersom det här diskuterats så väldigt mycket och varit så stort med det här med arbetsergonomi och vi har hållit på att flytta våra bord och stolar och mätt och hur man ska sitta bra, att hur har det här fungerat i de här hotdesking-sammanhangen? No, dels betyder det väldigt ofta, framförallt att om vi pratar om en större organisation som satsar mycket pengar på det här, så då betyder det också att alla bord och stolar är reglerbara. Så att det där, kanske till och med, nu kanske jag inte drar ur hatten, men kanske till och med så att de kan komma ihåg då, din kombination av stol och bord. Men att allt sånt måste vara alltså reglerbart. Det går inte med, liksom, med standardlösningar i så fall att man väljer det här. Okay. Varifrån kommer det här hotdesk? Är det för att stolen man sätter sig ner på kan vara varm av någon annan som har suttit där tidigare? Eller? Alltså faktiskt ärligt talat, jag är inte riktigt säker på varifrån det där kommer. Låt det så åtminstone.